Ja, hur känns det ljuga, Mattias? Vad sa du? Jag vill det. Så. Eller nog ligger bra på något mitt rum. Juggematte 2K. Du får nog hålla i tången också. Nu sitter den fast, tången. Ja. Tryck in. Kliniskt ingrepp. Filmar. Bra. Ja, kör. Längst ner vid. Ja, och så bra tycker du. Där. Ja. Kör. Jag måste, nej. Ja, fast nu är effekten för långt åt båda hållen. Den är inte antingen eller. Så jag fixar. Gör du aldrig. Så här, det är snyggt. Oh, det är ont. Det är skönt. Redan del faktiskt. Det är ganska rart ut. Ja, det är det. Nice. Jag vuxar med på bild. Ah. Tack så mycket, Anton. Inga problem. Vad roligt. Vad vi tyckte det var alltså. Mm, jag vet. Och precis näsan måste vara så jätte känsligt. Det är känsligt precis när man när man klämmer finnar börjar man gråta. Mm, precis, precis. Stor börja. Är det någon som kan hålla i kulan här? Gud, det är bara... Tappar den inte bara. Så stäng av. Det kan du göra nu. Jag ska sätta in kulan också. Så ska du tutta mig på det. Face master här. You see this? I get it. This is for YouTube, mate. Yeah. Doing it for the second time, yeah? Jag märker att helt jag filmar mig själv där. Oh, it seems like it hurts. Does it hurt? Yeah, quite a bit. You look frightening. You like balls? Because you're only talking balls. Vad fan, går det in? Ja, men folk vet ändå hur det går till. Jag måste, ja, du kan stänga av den nu. Ja, det tycker jag. Ska jag det? Ja, jag vet inte. Ja? Ja, det är inte. Nej. Kolla under på mig. Ja, det var för in den där. Ja, det är det som är... Jag tror att de inte har upp så. Jag tror jag måste dra en större in. Så jag stänger av nu? Visst. Let's get close up. Look at me. Look at me. Jag kan inte ringa. Look at it up. Look at it up. Oj, vilken näsa. Thank you. See you soon.